just den här dagen, varje dag, varje månad, låg de här pengarna i kassaskåpet? Planerna, den har funnits i mina 35 år, att göra en stöt. Det är inte bara en gärningsman vad jag kan förstå, utan det måste väl röra sig om flera människor som har jobbat med detta. Jag har aldrig nämnt ditt namn. Tyst som i graven, säger man. Jag är också tyst. Fjällvärlden, ödemarken. Ingen hade i sin vildaste fantasi kunnat drömma att man skulle genomföra en sån raffinerad kassaskåpskupp långt uppe i den svenska fjällvärlden. Nu får du trampa på gasen om vi ska innan till Vietas till 4. Ja, se på radion nu då. Wow grabbar, hör ni vilken låt? Alla i Vietas, alla människor som då jobbar åt Vattenfall i Vietas, visste och kände till att just den här dagen, varje dag, varje månad, låg de här pengarna i kassaskåpet. På sina håll framställdes som ett litet hjältedåd, lite av Robin Hood-syndrom, att man stjäl från de rika och ger till de fattiga. Vi hade ju inga lokaler och vi hade ju dåligt med telefoner och dylikt, så att det blev väldigt besvärligt i initialskedet att få igång själva spaningsarbetet. Så det liksom slirade igång kan man säga, i och med att vi inte visste när det anmäldes att det var ett inbrott och hur man hade gått till. Det var liksom en omvänd rififikupp kan man säga. Ja, de här penningtransporterna de kom alltså varje månad från huvudkontoret, Vattenfalls huvudkontor som då fanns i Vuollerim. Kördes med bil, jag tror det var en Volvo Duett, kördes upp till Vietas. Och bland annat så skrev vi om de här chaufförerna som körde upp pengarna. Det var ju en relativt obevakad transport. Jag menar, det var inte märkt med något speciellt att här kommer det avlöningspengar. Men liksom alla visste om att de här pengarna fanns i Vietas, så förmodar jag att alla visste om, alla vattenfallare visste om att pengarna transporterades. Man hade stort förtroende för de här transporterna när man kunde göra dem så enkla och lämnade över dem på kvällen uppe i Vietas. Och så började utbetalningarna sen dagen efter. Vattenfall Vietas, Britta Öst. Och vid några tillfällen så, om jag minns rätt, så hade de här som transporterade pengarna känt sig förföljda av någon bil. Bland annat vid ett tillfälle där hade en bil legat bakom dem under flera mil på väg upp till Vietas. Och just innan Vietas så hade bilen kört om i ganska hög fart och så vidare. Om det har något samband, det vet inte jag. Hela den tiden man körde ut pengarna, avlöningsdagen, så snackades detta. Det här var en slående, på varenda bygge jag har varit, att fan man skulle ha stoppat den där bilen en mörk kväll. De kom från Umeå till, eller om det var från Lycksele upp till Storuman. Eller Grundfors, eller Ajare och ja, det överallt.
Och tipsen då var, det var ibland vilda tips, till och med sådana som att de hade drömt att den och den och pengarna är där och där. Och visst kom det tips som pekade ut direkt någon gärningsman också, men det hade inte lett till någonting. Jag personligen och flera med mig har sina misstankar riktade mot ett visst håll. Men det bär inte så pass, det är inte så pass mycket kraft i de misstankarna så att man kan peka ut någon speciell människa. Lång tid har gått, drygt 30 år. Nu har jag ingen att berätta för. Jag är nu ensam. Och sedan höll de på med sin tekniska undersökning och de hittade ett fingeravtryck. Men den har aldrig gett någonting. Jag var alldeles ny journalist och naturligtvis vad betydde det här enormt mycket, för att här såg jag plötsligt det verkliga skopet. Att vara först på en stor kassaskopskupp. Jag ringde till min chef i Luleå, eller han satt då i Boden på Norrländskan. Han var väldigt tveksam till inledningsvis. Men vi gav oss inte då, jag och min kollega. Utan vi var enträgna, vi ville iväg. Så efter många om och men så fick vi trots allt klartecken och sa man på centralredaktionen i Boden. Och då tvekade vi inte, utan då ställde vi bilen mot Vietas. Ja, inte var jag ensam. Min egen teori om det här är ju att det här är en ensam mans verk. Jag tror att det är någon som har räknat ut det här, funderat på det. För att i saken hör att alla i Vietas, alla människor som då jobbar åt Vattenfall i Vietas, visste och kände till att just den här dagen, varje dag, varje månad, låg de här pengarna i kassaskåpet. Jag tror det är en person som med 540 000 på fickan, med den tidens mått, var väldigt försiktig efter kuppen. Förmodligen gjorde inga utsvävningar. Det märktes inte att han plötsligt då var i princip miljonär. Jag tror att det tog många år innan han köpte sin första bil för pengarna, vilket jag tror han har gjort. Och så vidare. Jag menar, hela kuppens tillvägagångssätt, spåren bara försvann. De finns inte där. Även om man har haft mycket folk på förhör och kanske en del mer eller mindre misstänkta. Men brottet är ouppklarat. Och jag tror att bara det säger mig att det är en man som inte har någon att prata med det här om. Som är så pass kallhamrad så att han inte röjer vad han har gjort. Så ringdes det från Vattenfall i Vietas. Det luktar bränt i kassörskans rum. Men sedermera så kom han fram till att låset är pepprat med gem. Och då fattades det misstankar att det är någonting som har hänt med kassaskåpet. Alltså nattvakten. Någonting har hänt med kassaskåpet. Nere på lönekontoret, ja. Du bör komma ner genast. Tack då.
Sen var det ju mycket funderationer om hur i friden man har kunnat få dit det där. För det är ju tunga pjäser. En gastub väger ju 70 kilo ungefär. Jag tror ju personligen att det här var en lång tids förberedelse innan man genomförde det här. Kanske månader innan. Svetsutrustning och liknande kan man ha dragit in under huset här. Också kanske månader innan. Jag tror att det var en lång förberedelsetid och mycket välplanerad innan själva kuppen genomfördes. Folk som var där uppe var ju yrkeskunniga när det gällde att hantera skärbrännare och svetsverktyg och sådant. Så att arbetet som sånt var utfört av en fackman, det är ingen tvekan. Men det måste också ha varit väldigt riskabelt. Därför att det var avståndet ifrån marken och upp till golvet där kassaskåpet stod. Det rörde sig om en halv meter ungefär. Vad de bommade i kassaskåpet, det var en växelkassa, om man får kalla den så, på 25 000 kronor. Den låg på en hylla högst upp i kassaskåpet, inne i skåpet. Så den var kvar. Och då råkar det vara så att det gasställ som användes för att skära upp det här, det tillhörde oss. Så hade då, det här är bara teorier, jag vet ju inte hur det har gått till. Men tydligen så hade då den som gjorde det här först antingen svetsat upp golvet underifrån. Men jag tror att man först hade varit in i själva kontoret. Stoppat in lite gem och andra, om det var någon blyertspenna eller någonting. Så att man visuellt skulle kunna konstatera att någon har varit på skåpet. Och jag tror att det där var också ganska smart uträknat, om man får uttrycka det så. För att vad gör man när man kommer in och vet att här ligger en hel avlöningskassa och någon har varit på skåpet utifrån? Jo, naturligtvis. Förstår man inte eller tror inte att någon har plundrat skåpet underifrån. Utan det första man gör, man konstaterar att någonting har varit i låset. Man vill ju gärna ha upp skåpet för att konstatera om det är borta, om pengarna var borta. Hur går det där borta? Det är ju tomt! Så jag tror det här, grejen med gemen i låset var helt enkelt en fördröjningsmekanism hos den som gjorde det här. Att kanske inte tjuven eller pengarna var försvunna. De kanske fanns där i en vattenfallsarbetarbostad. Eller också kan de ha varit på väg på natten med bil. Eller också kan de ha varit på väg med en snöskoter någonstans långt upp i fjällvärlden. Och sen kan man ju tänka att man är kall och sen går man bara till sin barack och sätter pengarna i skrubben och är som vanligt. Avspärra? Men vad i helvete? Vad fan är det här? Vad fan löningen? Hur ska vi ha lön? Så morgon därpå, då hade vi svårt att få komma in på kontoret. Annat än vi hade som lots. Vad är det som har hänt? Kan man inte gå in bara och är det något man känt om dörren är öppen? Den här morgon då man upptäckte rånet. Det var inte någon olik andra dagar. Strax över sju. Utan jag var in på kontoret, hämtade mina ritningar och for ut på arbetsplatsen. Och jag tror det var kring lunchtiden då jag kom förbi kontoret. Då var det uppståndelse där. Det går in och hämta.
Om det har varit fler än en person, vilket jag tror det, så måste det vara stabila människor ändå som inte har i fyllan av villan eller köpt grejer som man har kunnat väcka någon misstänksamhet emot. Du var en kille man kunde lita på. Men du hade en jäkla lust att gå ut med sanningen. Vetarskuppen har liksom etsats mest i mitt minne. Och den är ju vida känd i hela landet. Och jag tror mig kanske veta vilka det är också som har gjort det. Men det får man kanske vara tyst om. Någonstans, väl undanstoppat i ett kassaskåp, vilar vår gemensamma hemlighet. Man hade gärningsmannen i säcken, men man glömde att knyta åt. Alla människor vill lämna avtryck i historien. Mitt avtryck blev den största enskilda kassaskåpskupp i svensk kriminalhistoria. Det är jag stolt över.